Då sitter vi i en liten stad som heter Herslev och ligger på södra Jylland på en typisk dansk inrökt litet café med Simon Kron som i helgen gör debut i danska ligan med Sønderjyske. Hur har den första tiden i Danmark varit, Simon? Mycket bra. Kommit in väldigt bra i laget och i stan, eller byn eller vad man ska kalla det. Så det har varit väldigt positivt. Vi ska säga att Sønderjyske ligger alltså på en femte plats i ligan nu och det är ett bra resultat för den här klubben. Ni möter Randers i premiären. Hur långt kan det här räcka? Vad är målsättningen för klubben? Vi ligger fyra just nu. Men ja, det får vi säga. Jag vet inte så jättemycket vad vårt lags kvalitet står sig gentemot de andras. Så det ska bli intressant att se nu när vi drar igång på lördag. Hur mycket har du fått spela själv under försäsongen här? Jag har startat i alla matcher som vi spelat här. Sen så har vi tagit det lite lugnt med mig för att jag hade en lång säsong förra året. Så att det inte ska någon överbelastning eller någonting. Och det har fungerat bra och inte haft någon skada, så det är skönt. Och jag känner mig i helt okej form nu inför lördag, så det ska bli spännande. Jag har förstått att du spelar ungefär samma position som du brukar, men kan du berätta lite mer hur laget spelar? Ja, vi spelar med en forward, så jag får en lite offensiva roll, så jag ligger lite mer som en högerforward kan man säga. Så det tror jag kommer passa mig rätt bra. Det var ju en lite jobbig höst i Malmö FF. Kan du säga någonting om hur det var och kändes det nödvändigt med att miljöombyte för dig? Ja, det tyckte jag. Det blev inte som jag hade hoppats på. Och jag tror det kan vara bra. Och precis som du säger, med ett miljöombyte och starta lite på nytt. Du var ju nära att hamna i Ryssland i somras. Kan man liksom jämföra de här flyttarna på något sätt? Och vad var det som gör att det blir bättre i Danmark? Svårt att säga om man kan jämföra det. Det här är mer för att en flytta jag vill utveckla som fotbollsspelare och se hur långt jag kan nå. Med Ryssland hade varit lite mer för pengarnas skull. Så det ska bli spännande. Hur saknar du Malmö och saknar du Malmö FF? Ja, det gör jag. Malmö är ju mitt hem. Och där har man alla vänner och familj, så det är klart man saknar Malmö som stad på så sätt. Sen som klubb, ja, det är klart Malmö kommer alltid vara en del av mig. Men förhoppningsvis så kommer jag tillbaka en dag. Hur ser planen ut för framtiden? Vill du vidare ut i Europa eller känns Danmark som ett bra land att spela i? Jag vill såklart vidare. Men då får jag först göra det bra här. Sen så får man då se, ifall det skulle ske så får man ju se vad det bär av. Okej, tack så mycket Simon Kroon.